springer och kollar om det kommer. Du är med. Tack, Dan.
Behöver du ändå gå in? Emil, behöver du ändå gå in? Ja, jag har Smuts som är mer illa utan här. Han hade också en egen hit. Jag vet inte vem. Det var mig. Går du att använda sin hit på någon annan? Ja, då sitter du och använder LT för LT istället. Alltså när det kommer en sån som hoppar på, då är det tjocken som är löst. Det går inte att skjuta. Jag har föredrag till stolen och så står jag fram med kulsprutan i några berg. Det är liksom en avvägning hela tiden om man ska bara röja eller springa fram och ta mark. Var ska vi här då? Vi måste se, vi kan springa och tala varje. Var det där du säger att springa? Det är svårt om det är mellan. Nej, borde han jaga. Okej, var ska vi då? Vi tar mitten här, kom. Det ser spännande ut. Reload! Är ni med mig? Ja, jag är med. Fan, du kan jag bättre. Jag kan inte säga. Du är ju fisk och förväg.